paketerna så. White, your move. Vi säger till den att spela de vita. Ja. Och sen håller den på att spela. Faktiskt, jag är ingen stor backspelare. Därmed gillar jag det svikt. Ja, precis. Jag behöver vara på sig för att spela färdigt. Jag har inte haft tålamod till detta någon gång. Jag vet inte om vi ska ha det nu heller. Jag ser det rösa lite. Ja. Nej, detta har jag fått av en tysk. Med e-post, så här modernt skit som finns nu för tiden. Ja, precis. Jag fick inte ett kuvert med en remsa i av honom. Jag ska visa hur det här går till också. Det är nu.